Klockan. Klockan är 3. Klockan är 9. Klockan är 12. Nu är klockan 2:30. Nu är klockan 8:30. Nu är klockan 10. Klockan är 9:55. 9:50. 9:45. Tjugo över tio. Klockan är 10:55. Nu är klockan 10:30. Klockan är 10:55. 10:50. 10:45. 10:50. 10:55. Nu är klockan 11. Hur mycket är klockan? Klockan är 2. Fem över två. Tio över två. Fem över 2:30. Tjugo i tre. Kvart över tre. Tjugo i fyra. Tio i fyra. Fem i fyra. Nu är klockan 4. Fem i 4:30. Halv fem. Fem över 4:30. Tio i fem.
Klockan är 5:30. Klockan är 6.